Ja, Lennart, du inträffar här i Tranås nu på nationaldagen. Ja. Och det är i dubbel bemärkelse ska du väl fira det, för du har ju en egen sak att till och med framföra själv. Ja, jag ska säga några ord, ja. Ja. Och tacka för den utmärkelse jag då alltså ska tilldelas. Och, det vill säga kulturpriset, Tranås stadskulturpris 1988. Ja. Och det kom överraskande, men det var kärkommet. Aha. Jag är glad över det. Ja, och jag tror det är en allmän uppfattning att det har hamnat på rätt man. Det brukar det göra alla år. Jag tror inte det var protest någon gång. Och det lyckas verkligen bra när det gäller att välja. Ja, det är inte som, så lätt. Det är du som säger det. Ja, jag säger det faktiskt. Ja. Och det får man väl säga, det framkom ju nu på Rotary-sammanträdet där uppe. En liten snabb omröstning, handuppräkning, framkom du att du tydligen var den som gjorde namnet Tranås känd. Ja, kanske inte ensam, men en viktig poäng. Ja, det har jag hört lite då och då, här och där. Inte bara i Sverige utan också i Norge och Danmark, lustigt nog. Ja, jo, men det är ju din funktion inom radion var ju viktig, alltså det var ju på områden som allmänheten var mycket intresserad av. Det hände mycket, ja. Det hände mycket. Ja. Idag är det mycket etika i kritiken utav radion. Ja, det är det. Ja, det har det i och för sig väl alltid varit. Men det ökar i omfattning. Och jag tycker nog att det på många sätt är berättigat. För jag kan inte påstå att jag tycker att framstegen är särskilt påtagliga jämfört med tidigare produktion. Det är en internationell företeelse att framförallt televisionen står och stampar. Och det är ju desto mera tråkigt som jag påstår att televisionen är den mest betydelsefulla uppfinningen under det 20:e århundradet överhuvudtaget. Och att man då inte ska ha denna fantastiska teknik att fylla med något innehåll, det är bekymmersamt. Det är roligt att höra från fackhåll, som gräsroten tycker tyst för sig själv. Ja, det är ändå så att varje sak som förmedlas i television och radio och massmedia överhuvudtaget ska efter min mening ha en upplevelse i sig. Den ska ge en människa en upplevelse. Ett ansikte, ett vackert ansikte, ett fult ansikte, en tanke, ett påstående, ett yttrande, en vacker formulering. Men det måste vara någonting som gör att det blir en upplevelse för människorna. Ja, det låter bra. Det kommer idag att utdelas för 20:e gången. Och sedan Ansgar Almqvist 1969 fick motta det första priset, så har en mängd förtjänta kulturpersonligheter med knytning till Tranås och Tranåsbygden fått motta detta pris. I år är det alldeles speciellt roligt, därför att kulturpristagaren har också velat ställa upp som talare vid vårt festliga firande av nationaldagen här i Tranås. Och det med glädje, jag lämnar över ordet till Lennart Hyland. Kära Tranåsbor. Jag håller den här flaggan högt. Och det är inte svårt för mig att framträda vid ett sånt här tillfälle därför att jag är en stor Sverige-entusiast som älskar fosterlandet och älskar vår flagga. Och att det stormar kring den nu, ibland sådana som makten har eller tror sig ha här och där, det gör det nödvändigt för oss och allt mer intressant att hålla ihop om det som är vårt. Så håller jag handen här, och när jag öppnar den så öppnar jag mitt hjärta för er. Och säger att jag är glad och lycklig att vara svensk. Men jag är också glad att kunna säga att jag åtminstone till alldeles nyligen också har varit Tranåsbo. Att jag alltså har fått dela livet i så hög grad med er.
Jag är naturligtvis glad över att få det här priset. Kanske något undrande inför ordet kultur, som för mig är mycket, mycket mer än böcker och målningar och musik. Jag menar att kultur, den finns i hög grad till exempel inom idrotten. Den finns hos den som sitter och broderar. Den finns hos den som bakar en kaka. Kulturen finns överallt där någonting görs med hjärta och känsla. Jag tänker inte hålla något högtidstal i gängse mening, för trots min deklaration nyss så har jag svårt för de där bombastiska formuleringarna som är ganska vanliga i sådana här sammanhang. Och för att nu inte göra det alldeles för svårt för min hustru och min syster här i publiken, så kan jag tala om för er att jag har faktiskt ett par små anteckningar här. Vi får se om jag använder dem. Jag tänkte nämligen gå till mig själv och begå den oförsyntheten att utgå från mig själv och tala om för er vad det är som gör att jag är så glad att kunna säga att jag har fått dela livet med er. Inte från 1882, då det var Köping här, utan från 1919. Det är nämligen så att jag och stan är årsbarn, så råkar det vara. Och då tänkte jag att det kanske kunde vara kul att höra några små notiser som leder fram till en människa sån som jag har blivit. Och hade jag varit född på Södermalm i Stockholm eller på Östermalm i Stockholm, så hade jag inte varit den jag är idag. Och jag hade förmodligen inte kunnat åstadkomma det jag eventuellt har åstadkommit. Helt enkelt därför att jag har kommit härifrån. Och det där är lite underligt, för jag står inte här och menar att Tranås är Sveriges bästa stad. Det fattas kanske både det ena och det andra. Det kanske är fel på en hel del saker om man tittar närmare till det. Men det finns en egenhet här som jag har funderat alldeles kolossalt mycket över nu, särskilt den senaste tiden sedan jag åtog mig att stå här öga mot öga för er och liksom sluta en cirkel. För på något sätt känns det för mig ungefär som att gå på examen med Algot Widolf där borta eller med Tora Arvidsson där borta. Jag har köpt ny kostym för att vara riktigt fin och har satt på mig Riksidrottsförbundets guldmärke för all säkerhets skull, så jag skulle känna mig lite säkrare i sadeln. Därför att det är jobbigt att möta er på det här sättet. Man får en känsla ibland kanske att vad jag än säger och hur jag än gör, så kan det tolkas i ena eller andra riktningen. Och att jag nu utgår så hårt från mig själv, det beror på att med åren blir man frimodigare och frimodigare. Man släpper all prestige och man vågar vara sig själv allt mer och mer. Med mig var det så att jag fick med mig saker och ting härifrån som kan ses i några små notiser kanske. När jag var 3 år och vi bodde på Ängaryd, så stack jag hemifrån med en käpp i handen och gick över järnvägen till mina föräldrars stora förskräckelse. Och så hittade de mig så småningom här på Ågatan. Så började mina utflykter i livet. De som då till sist skulle föra dit hem att jag nu vill hoppas att jag är en internationell person, en världsmedborgare. Och det blev det alltså av den här bonnapojken härifrån Tranås. Det var när jag var 3 år. När jag var 7 år så sprang jag har noterat ner det här för säkerhets skull, bankärenden tvärs över torget ifrån den bostad som vi hade där vid Lilla torget, alldeles i hörnet, mitt emot Nyqvists speceriaffär, med utsikt över skidbacken och med Maa här som skridskoplan. Och där hämtade jag en boll en gång där borta i den kurvan och Gustav Enqvist på tingshuset drog upp mig i sista sekunden. Det var då jag var så småningom vid 10 års ålder patrullledare för patrullen Räven. Och det var husmodersföreningen som hade soaré i det som heter Pelarsalen numera här uppe. Det hette Promenadsalen har jag förstått tidigare. Men har döpts om. Och vi hade byggt, förstår ni, ett skepp i papp. Och skeppet hette Framåt Gunga. Och vi var klädda till sjörövare. Och vi sjöng en visa.
Och kan ni förstå att Bertil Schelott, han var så dålig så han sjöng fel. Och jag fann mig och drog upp pistolen och sköt Bertil Schelott. Och min mamma satt då för en gångs skull i publiken. Och hon, det är det stoltaste hon vet att jag någonsin i mitt liv har gjort. När jag sköt Bertil Schelott. När jag var 12 år så bodde vi på Ryd i Adelöv. Där lärde jag mig gallra rovor från klockan 7 på morgonen till sena kvällen. Där fick jag se hur man flodde, skollade grisar heter det. Och jag fick vara med och repa av håren på grisen till och med. Jag ville kanske inte hålla i slaktmasken. Där fick jag en egen häst, 25 år var han, och en flapvagn, och så fick jag ett gärde på beting, och så plockade jag sten från morgon till kväll. Jag var faktiskt som en hel dräng. Och så en dag när jag skulle hämta hästen på morgon i hagen, så hittade jag inte hästen, utan jag fick kalla på hjälp. Och när vi hittade han, så låg han i en skreva och hade brutit ena benet. Och där låg han med uppsvullen mage. Och han sköts. Och ni förstår hur en ung kille kände sig i det ögonblicket. Det var upplevelser sådana som är små och kan synas obetydliga. Men som jag tror bidrar till att forma en människa. Vi fick utav Blomgren på Ryd en bit mark för att bilda en idrottsklubb. Och där stod vi en kväll bakom missionshuset. Jag och 15 stora kraftiga drängar. Och jag förde ordförandeskapet 11 eller 12 år gammal. Och vi bildade Adelövs IK som fortfarande finns. Det var här uppe i skolan som vi spelade en midsommarnattsdröm. Det var Tore Arvidsson som såg till att vi gjorde det. Det var här i backarna jag alltid fick stryk av Bertil Oskarsson på skidor. Han var alltid etta, jag aldrig bättre än tvåa. Han var fullständigt omöjlig, åkte alltid ifrån mig. Här var tennishallen som ett monument över den sammanhållning och den tidiga demokrati som jag har spårat här. Någon sorts likställighet som har varit självklar här ända från 30-talet, så vitt jag kan minnas. Det fanns faktiskt här 1912 en inomhustennishall, vilket var fullständigt fantastiskt för hela detta land. Och vi hade på 20-talet här en tennistränare ifrån Tyskland, vilket också var otroligt. Men så blev också Tranås Götalandsmästare i tennis. Precis som Tranås var i mycket annat. Vi hade skidåkare som hette Marco Oskarsson och Holmström och Folke. Och Bertil Oskarssons brorsa och flera andra. Ett helt otroligt gäng. Vi hade Götalands bästa skridskoåkare Åke Thalén. Vi hade Götalands bästa backhoppare Wolf. Tidigare hade vi Olle Samuelsson. Son till Efraim Samuelsson som åstadkom så oerhört mycket här i den här stan. Och som hoppade backe. Nästan lika illa som Sivert Johansson. Hette han Sivert Johansson, ja. De kom ner platt. Så här. Man ska alltså komma ner så. Men de här två, de kom ner så. Och de var berömda för det i hela Götaland. Och att det var 2 poängs avdrag. Det bortsåg domarna från när de hoppade här hemma i denna Götalands då största backe. Det var ett rikt idrottsliv här. Idrotten spred gemenskap, så gjorde också frikyrkorna. Och det skapades en anda som hade en självklar demokratisk touch utan att man på den tiden använde de orden egentligen. Vi var alla lika, vi behövde inte lägga bort titlarna. Och det var, skulle jag säga, mindre klasskillnad då än vad det är idag. För idag utvecklas på något underligt sätt en större kunskaps- och förmögenhetsklyfta än vad som tidigare var fallet. Tvärs emot alla förhoppningar och alla beräkningar på sina håll.
Men det fanns här en sammanhållning som utvecklades på massor av olika håll och som jag fick vara med om på senare tid i Svenners bastu i Hätte till exempel. Och många andra saker, sådana som sätter sin prägel på en människa och som gör en människa hemortsrätt. Och för att gå vidare så måste man ha hemortsrätt. Det måste de ha i Sävedal och i Sommen och i Boxholm. Och så ökar och ökar det hela. Så blir det så småningom Linköping och så blir det Stockholm. Och Stockholm får ifrån London och från New York sina impulser i sin tur. Det är det jag brukar kalla hypotenusan. Som ni vet en del av er i varje fall, så var jag ingen vidare i matte i skolan. Om jag inte hade fått uppleva allt det här, så tror jag inte att jag skulle ha hittat på att vi skulle göra en religiös hörna i television till exempel. Mina kamrater i redaktionen förstod inte vad jag menade när jag föreslog det första gången. Och sen förde vi debatt länge och jag sa ifrån att vi ska göra det. Och så gjorde vi det. Och så blev det som det blev. Och sen dess har praktiskt taget Bosse Larsson inte kunnat ta ett enda program utan att ha en religiös sång med där. Tidigare, före den religiösa hörnan ska ni veta, var det otänkbart att så skulle ske. Jag tror aldrig vi skulle ha kunnat inrätta frufridagen om inte jag hade förstått och känt och varit hemma hos familjer och begripit förutsättningarna för livet. Det var då ett stort steg, idag skulle det inte vara det, att han skulle ta hand om hela söndagsjobbet och göra maten och sköta hemmet och så vidare. Men då var det någonting fantastiskt roligt och intressant. Då betydde det någonting. Då skrevs det i hela världen om denna märkliga dag. Jag har klipp ifrån Mombasa Times och undrar, vet inte allt vad jag har, det som skriver och undrar vad i all sin dag vi har för oss uppe i det här landet. Så gjorde de också när vi startade Morokulien en gång, som var en mycket intressant företeelse. Seriöst sett var den det. Den väckte stor uppmärksamhet i Genève hos FNs flyktingråd där under Aga Khan, som vi hade stor kontakt med då. Och det skulle vi aldrig ha gjort om vi inte i vår redaktion hade haft Allan Schulman, som flyttade från Finland till Sverige med 4 ungar och 6 resväskor och kom att göra sin karriär hos oss. Han förstod frågan som vi ville belysa med att leka med de där grejerna som vi hade i Morokulien. Ja, det var den sidan. Och nu är det tacket framfört. Jag har egentligen mycket lättare för flaggan. Jag älskar flaggan. Jag har haft som glädje av den hela mitt liv. Att det skulle vara omöjligt att göra någonting annat. Jag har kanske saknat lite flaggor i Tranås idag. Jag tycker faktiskt att Kvantum kunde variera konfekten och hissa en svensk flagga en sån här dag istället för reklamflaggorna. Jag tycker kanske också att det kunde finnas fler. Jag gick igenom hela detta underbara villaområde i Junkaremålen igår eller förrgår och jag såg, tror jag, bara en enda flaggstång. Min dröm är att det skulle finnas flaggstänger i samma omfattning som det gör i Norge på varenda hus. Små som sticker ut så här från våningarna med en flagga på. Och jag drömmer om att man skulle ha flaggor, roliga flaggor, med sentenser och med roliga gubbar som man kunde ha uppe, så det alltid var någonting på den här sången som rörde sig och levde och lockade och visade och spred glädje och gemenskap. Och så skulle man då hissa den svenska när det var nationaldag. För vi måste försöka förena oss i den medvetenheten att en nationaldag är någonting att ha. Att nationalism nödvändigtvis inte är fult. Jag har sett så mycket nationalism i världen och jag har varit med om de årtiondena här då många opinioner skrek i högan sky och tyckte att Sverige skulle man inte skryta med och flaggan skulle man sannolikt inte bry sig om. Och tror ni inte att det i min almanack idag är svarta bokstäver på den 6 juni? Det är inte ens röda bokstäver som det är på Kristi himmelsfärdsdag och alla möjliga andra dagar. Men på vår nationaldag är det fortfarande svarta siffror i almanackan. Jag tror vi behöver det. Och jag har märkt vilken effekt
den kan ha och vilken glädje man får. Tänk hur många arkader jag har suttit ute efter i världen och spejat efter den svenska flaggan. Och hittat den där. Men samtidigt sett 142 andra och lärt mig vilka de är. Och förstått att de är lika värdefulla för de människorna som vår är för oss. Och upplevt i flaggans namn och i flaggans tecken en gemenskap som är över allting. Jag kan inte tänka mig att det finns tillnärmelsevis lika bra sådan sammanhållning i Nationernas förbund som det gör i en olympisk by där olympierna bor under flaggan. Den gemenskapen är sån att varje människa skulle få tillfälle att uppleva och se den. Att vandra ikring där och titta hur de lever och hur de har det. Alla dessa människor från alla dessa kontinenter och från alla dessa länder. Och hur de trivs tillsammans och hur konkurrenterna egentligen i själ och hjärta är goda vänner. Och förstår varandra och uppskattar varandra. Jag har planterat en flagga på Mount Everests höjder. Någonstans högt, högt uppe där det är absolut tystnad råder. Jag har satt en liten nål, för det hade jag alltid med mig när jag reste mycket, med svenska flaggan på bröstet på Indira Gandhi en gång. Jag har satt en flagga på rockslaget till Jack Dempsey i New York. Den gamle mästerboxaren. Innan han dog. Och jag har varit hos Walt Disney med en gång i världen. Och den har alltid väckt respekt. Och den har alltid varit en välkommen gåva. Den allra roligaste flaggan är kanske det första och roligaste minnet i den vägen. Ifrån Sankt Moritz i Schweiz 1948. De första olympiska spelen efter kriget. Vinterspelen. Då hade vi en skidgeneral som hette Sixtus Jansson, myndig och duktig, ärad och ärrad. Han hade i matsalen på sitt bord en liten flagga, ungefär så här. Och för varje dag som det droppade in en medalj till någon måltid, så hissade han med sina kraftiga händer den där lilla flaggan. Nu finns det alltså bensinflaggor och reklamflaggor av alla möjliga slag. Flaggan har ju blivit populär. Tänk på 30-talet, fanns det inga flaggor runt om av alla möjliga slag. Men nu finns det. Det är synd bara att alla har blivit kommersiella. Vi skulle kanske göra dem till vår egen gemenskap och samla samförstånd under flaggan som folk i alla tider alltid har gjort. Flaggan har alltid varit en symbol för sammanhållning. Förståelse och broderskap. Därför tycker jag att vi ska hedra vår flagga. Jag ber er nu att ni är vänliga och reser på er. Ni som sitter, ni som har förmånen att få sitta. En del kanske inte reser på er, då kan ni slippa. För nu ska jag be att här ska utbristas i det mest magnifika fyrfaldiga leve som vi har hört i den här stan sedan 1919. Ett fyrfaldigt leve för vårt fosterland. Lever det! Hipp hipp! Hurra! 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 La du fria, du fjällhöga nord, du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, vänaste land på jord, din sol, din himmel, dina änder gröna. Din sol, din himmel, dina änder gröna. Du tronar på minnen,
fred över jorden. Jag vet att du är och förblir.